Och utanför det blir Johan Blomberg istället, Bangura letar efter Enoch Goitom som får med sig den här bollen. Enoch Goitom var jätteräddning, men Goitom fullföljer och gör 1-0 AIK. Halmstadspelarna signalerar på hands för Goitom när han tar ner bollen, men signalen kommer inte från Ekberg. Första avslutet är rejält. Räddningen från Lukic bra, men andra chansen, den sätter Goitom i mål. Här kommer framspelning från Bangura. Och det är egentligen hela anfallsuppbyggnaden där, som inleds med att Dimitriadis spelar igenom Halmstads mittfält och vidare till Bangura som chippar in den mot Goitom som får med sig den. Johansson var hårt pressad, Dimitriadis ut mot Blomberg. Johan Blomberg med vänster. Släkten är värst. Johan Blomberg 2-0. Producerade poäng i massor förra säsongen. Då för Halmstad bollklubb. 7 mål, 6 assist. Här, innan han bara var på plan i 26 minuter, byttes in i halvtid. Innan det första målet kommer för säsongen. Johan Blomberg. Ett skott som ändrar riktning också och ställer Lukic totalt. Det är ju Panos som slår en avgörande, inte avgörande.